Här står han helt ensam och äter korv. Funderar på livet kanske. Snart finns ingen korv kvar. Det är cool och här kommer han. Han kvävs, han kvävs, han kvävs! Heimlich! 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 Där kom den! Den satt fast i halsen på pojkstackaren. Jag räddade hans liv. Räddade hans liv, Kristoffer. Nu är det. Nu ska vara med på Svenska hjältar. I'm a honky tonk man. Här har vi alltså porr i våra böcker. Tycker du att det här är okej? Nej, jag tycker fan det är skandal. Fan, så här, alltså. Man blir ju så avundsjuk. Fan, det är såklart man själv vill ha det stånd ibland. Själv är man ju sån här impotent, ja. Så det går ju inte. Fan, Viagra hjälper ju inte ens. Varför får de visa sånt där? Då skäms man ju. Impotent och diabetiker. Är det någon mer bokstavskombination du vill berätta för oss? Det kanske är Alzheimers med. Ja. I kombination med diabetesen. Ja, och sen har jag fel på hypofyserna. Du där, du ser ut att vara legitimerad läkare. Var sitter hypofysen? Där. Lilltånen. Jaha, hypofysen sitter i lilltån. Du har så balansproblem. Ja, det är lite svårt att stå still så här. Spring Kalle, spring! Spring Kalle! Vilken bus! Trumma på ryggen. Kickas han. Han går så här bara för att det är bra. Following the rights movement to clamp down with your iron fist. Drugs became conveniently available for all the kids. Following the rights movement to clamp down with your iron fist. Drugs became conveniently available for all the kids. My crack, my smack, my bitch right here in Hollywood. Nearly 2 million Americans are incarcerated in the prison system of the U.S. They're trying to build a prison. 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 For you and me, you live in. Kolla fingret. Kolla fingret. Helt jävla dum i huvud alltså. Sitter här med rallyproffset Hanses Wikegård. Du är proffs i lådbilsrally. Ja. Det går jävligt fort. Ja, hur fort går det ungefär? Ja, nej men det går väl i en sådär 7
7-8 kilometer i timmen. Micke i verkstaden, jobbar i verkstaden. Ja, det blir det ju då, eftersom att det är så höga farter som du jobbar med. Och sen kan det ju bli så att man krockar på banan då. Ja, du var med om en läskig krasch i morse. Ja. Du bröt ryggen. Ja, eller ryggen och ryggen, men... Ja, en liten stålpinne som sitter där nu. Men... Oh, vad är den bra för? Ja, den håller ju upp ryggen då, för att det är ju som en spaghetti annars. Spaghetti Hans. Det är att tävla för stallet. Björklöven IF. Ja, nej men det är, jag är stolt över det. Fina grabbar. Ja, det är så kuliga. De har ju även proffset Robert Kronfors. Oh. Den står och snurrar mellan fingrar och mark. Jag tar upp din. Kom med 10 kronor. Hämta! Hämta! Det är farligt för dig. Inte matlösa. Så här roligt kan man ha. Vad ska jag med dig? Vad ska jag ska fan bidra med en klistermärke när jag slutar trean. Fattar! Det förgyller min dag. Men alla Spice Girls. Ja. Hampus! Jag har porr i mitt skott. Det är inte du. Det är inte du. Åh, små fickor. Det är en porr! Show's over, boys. Nej, min funkar. Åker inte du med tår? Erkänn du. Han betar på min hals. Han sprang iväg. Kalle, vi har ingen ström. Vad gör vi då? Här har vi någon som kan fixa ett ström. Det går inte. Jag har ingen jävla ström. Varför är det ljus här inne för då? Hej Jonas. Vad fan är det? Nej, nej. Slicka du smuts. Det är smuts. Låt dem... Vad? Nej, jag är inget! Jag har bara käft!